Uppgift nummer 12. Julia Lotta och Medin studerar trianglarna nedan. Medin, de är likformiga. Lotta, de är kongruenta. Julia, de är varken likformiga eller kongruenta. Vem har rätt? Motivera ditt svar. Okej, vi tittar på Medin. De är likformiga. Hur vet vi att de är likformiga? Därför att båda är 90 grader. Där. Och de har en till som är lika stora vinklar. Så två vinklar är lika stora, då är de likformiga. Då är Julia redan fel. Därför du kan inte ha likformiga och sen plötsligt det är inte. Men Lotta då, de är kongruenta. Ska vi titta. Om de är kongruenta, det vill säga att den här mellan den här, mellan den och den måste vara lika med 8. Men här som ni ser här, det är lika med 6. Det går inte. Så vi kunde konstatera att de är kongruenta och de är lika. Därför att vinkel, sidan, vinkel. Vinkel, sidan, vinkel ska det vara. Men det gick inte. Det här är 8 och här är 6. Så de är inte kongruenta. Så det är bara Medin som hade rätt. Eller, ja, fel, säger man, fel. Det är bara med den som är